Och så, välkomna hit till presskonferensen efter matchen Frölunda-Linköping. Vi ska lyssna lite grann med tränarna här vad de säger efter matchen. Tommy Jonsson, Linköping. Hur vill du sammanfatta den här matchen idag? Från vår sida så tycker jag att vi kommer ut lite tamt i första perioden. Jag tycker att Frölunda har större delar av den perioden. Jag tycker vi är lite återhållsamma och inte riktigt utmanar och kaxar upp oss. Kanske lite också med tanke på den trend vi har och blir lite ja, det blir lite fördröjning i allting tycker jag. Jag tycker Frölunda har den perioden. I andra perioden tycker jag vi kommer ut på ett annat sätt. Jag tycker att vi kaxar upp oss. Jag tycker att vi biter ifrån. Det var det vi pratade om, att släppa ner axlarna och gå lite mer och utmana Frölunda och sätta dem lite på prov. Och det tycker jag vi gör. Jag tycker att första delen av andra perioden tycker jag vi har och skapar en hel del kvalificerade målchanser. Och där har vi behövt fått någonting med oss och fått lite energi och fått någon boost. Men sen så går Frölunda upp och gör ett mål där som jag tror blir någon styrning som en puck som kastas in framför mål och styrs på, om det är på vår egen spelare och in. Och det är tufft såklart. Sista perioden, sen är jag också liksom nöjd med att vi försöker, vi viker inte ner oss på något vis utan jag tycker att vi gör ett försök att hitta en väg tillbaks in i matchen och få kontakt. Vi lyckades också. Och är nöjd på något vis med vad killarna försöker göra i ett sånt läge som vi också är i. Jag kommer ju till det, men jag tycker ändå någonstans att det spelar in i stunden. Så att samtidigt som möter vi ett väl organiserat, strukturerat, bra lag i Frölunda och det är en tuff motståndare. Jag känner väl så här att har vi genomfört den här matchen på det här sättet och vi har haft en annan trend i laget så har man kanske varit, inte höjt på ögonbrynen så mycket egentligen utan att tyckt att det var en okej bortamatch mot ett bra lag. Men jag tar med andra perioden och tredje perioden och tycker att de två perioderna tycker jag vi genomför på ett bra sätt. Jag är såklart inte nöjd med resultatet. Frågor? Ja, han ådrog sig en skada. Jag har inte fått något bekräftat om vad det handlar om. Så han utgick ju. Om Örebro vinner så är det tre lag på 65 poäng som slås om en slutspelsplats. Vad är det som talar för att det är ni som kommer att ta den? Ja, jag känner någonstans att de här matcherna som vi har spelat är väldigt många förluster. Samtidigt så tycker jag att vi har en hög högsta nivå som är tillräckligt bra för att nå dit. Det vi har jobbat på mycket är att vi har blivit straffade under de här perioderna som vi har dippat för lågt i matcherna där vår lägsta nivå är för låg. Och vi jobbar på det nu och hoppas och tror att vi kommer att slipa till de här sista fyra matcherna. Jag tycker att vi gör det bättre idag på de punkterna. Och att jag tycker att vi har en bra tight grupp som jag tycker är fokuserad på vad som gäller och vad vi vill någonstans. Tufft kommer det att bli, men jag tror på det stenhårt. Ja, Roger, ska vi gå till dig? Yes. Man brukar prata om att man ska ha högt i tak, men jag tycker att vi i Frölunda har högt till golv, kan man säga så. Vi har ett väldigt högt golv nu om vi ska prata om vår lägsta nivå. Att tycker det är den vi vinner matchen på idag. Vi har en bra första period där vi kontrollerar det som sker ute på isen. Vårt powerplay är lite för ovanligheten, lite tempofattigt tycker jag. Och lite slarvigt där. Jag tycker inte vi genomför en perfekt match på något sätt. Vi är inte uppe och touchar på vår högsta nivå, men tidigare i höstas så hade den här matchen varit jämn in till slutsekunderna tror jag. Det blir den inte nu på grund av att vi har en lägsta nivå där alla fyra kedjor nu jobbar oerhört hårt. Vi spelar tillsammans i vårt spelsystem och hjälper varandra att vara bra. Vi har väldigt bra backspel. Jag ringade in alla backar idag. Jag tycker vi har en stabilitet där som gör att vi blir svåra att spela mot. Vi
vi får stopp i många närkamper och ett bra passningsspel som gör att vi hamnar i förarsätet. Och jag är glad att vi kan vinna på det här sättet, att inte allt behöver vara perfekt för att vi ska klara av att vinna hockeymatcher. Så har det sett ut här på slutet att vi tuffar på. Vi börjar bli den här lagmaskinen som vi vill vara den här delen av året, där fyra kedjor accepterar att vi spelar bra utan puck, att vi jobbar hårt för varandra. Och alla fyra kedjor tävlar varenda träning, varenda match om att vara den kedjan som är bäst i laget. Och det är den balansen vi har letat efter hela säsongen, och den har vi här nu, och det känns väldigt, väldigt bra. Så matchen i sig tycker jag, det är första perioden är vi nöjda med. Sen tycker vi går ner i tempo och låter Linköping komma ut och ta över kommando till andra. Och det är väl den läxan jag skulle vilja ta med laget, att vara lite mer ärgiriga och påt i början av andra perioden. Men i övrigt så tycker jag att vi spelar strikt och bra. Frågor? Nej, men han är en av dem där. Jag tycker att vi fungerar som bäst när våra forwards i försvarsspelet spelar upp backarna och backarna spelar upp målvakten. Och det är verkligen så det ser ut nu, att det är ett stabilt försvar framför Mattsson. Han ser väldigt många skott och han har bra hjälp på returerna. Och han ser så där lugn ut som just han kan göra. Vi nöjer oss så för idag. Tackar vi Tommy och Roger. Tack så mycket. Du lämnar. Innan gamla.